Hej. Hej, hej. Välkomna till Idol. Detsamma, detsamma. Hur känns det? Nervöst, såklart. Ja, förstår. Berätta lite om dig själv. Jag sjunger så fort jag får chansen. Om du frågar mina vänner, jag är nästan trötta på mig. Jag förstår. Jag sjunger hela tiden. Jag har fått ett... Då kan dina vänner och mina vänner bilda klubb. För jag sjunger också hela tiden, tyvärr. Ja. Ska vi höra någonting? Ja. Ja, vad tänkte du sjunga? Counting Stars med One Republic. Ja, fint. Bra låt. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. And baby, I've been praying hard, so no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see my life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face these flashing signs, check it out and you shall find old. But I'm not that old, young, when I'm not that bold. I don't think the world is sold, I used to doing what we're told. And I feel something so wrong, doing the right thing. And I feel something so right, doing the wrong thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Jag känner nog inte att du är redo för Idol faktiskt. Nej. Jag tycker att du verkar vara jättetrevlig och sjunger fint sådär. Ja. Men det känns fortfarande som det är lite på hobbynivå. Det känns inte som att du berättar din historia riktigt när du sjunger. Men tack för att du kom. Tack så mycket. Mm. Ha så kul. Ses ett år. Ja, perfekt. Öva, öva. Det vill vi höra.